Därför försvann Patrik Ekwall från muren, egentligen, sanningen om plötsliga frånvaron. Tittarfavoriten som varit spårlöst försvunnen. Nu avslöjar Patrik Ekwall sanningen bakom sin frånvaro i SVT-succén, muren. Nu är det full fart, skriver journalisten. Patrik Ekwall har stått i TV-rampljuset då han i början på 1990-talet kom till TV4. Där var Ekwall med och startade upp kanalens sportavdelning tillsammans med bland andra Peter Jihde och Robert Pörskog. Han stannade på kanalen ända till 2016 och blev starkt förknippad med sin initierade bevakning av framförallt friidrott och fotboll. I det senare oftast arbetandes sida vid sida med, alla mot alla, aktuell reporterkollegan Olof Lund. På senare år har sport-tv-tittarna mest fått se Ekwall i Kanal 5. Dessutom har Ekwall blivit en nyckelspelare i SVT:s frågesportsatsning, Muren, som programleds av Kattis Ahlström. Programmet, som sänds på fredagar, parallellt med TV4, Häst, Bäst i test, lockar runt 1 miljon tittare varje vecka. Ekwalls roll i programmet är som expert på sport, och han tävlar i ämnet med de olika deltagarna som varje vecka gästar showen för att utmana expertmuren, där även namn som exempelvis Ebba Witt-Brattström, Kultur, och Anders Lundin, Djur och Natur, återfinns. Men på senare tid har Ekwall lyst med sin frånvaro i tittarsuccén. Först i fredagens avsnitt, det sjunde i ordningen, var sportprofilen tillbaka i muren. Nu ger han sin förklaring bakom frånvaron. Jag var på semester under de första inspelningarna, men nu är det full fart, och viktigt att få fart på gänget som behövde laddas med lite vinnarinstinkt, skriver Patrik Ekwall på Instagram. Han gläds samtidigt över SVT-programmets framgångar. Det är, för övrigt, väldigt roligt att det går så bra för muren som snittar över 1 miljon tittare mot starkt motstånd på bästa sändningstid, skriver han.